Och favoriten längst till vänster, 8 Heartbreaker VS. Hur går det för Clemensam och Ludvig Colgini från innerspåret? Han trycker iväg vad som går. Clemensam är kvick ut mitt i banan 4, Broadway Apollo. Men chanslös att ta en längd på nummer 1, Clemensam. Ja, han tar sig inte förbi utav egen kraft i alla fall. Får väl se här hur resolut Johan provar och hur Ludvig Colgini agerar vad gäller... Han testar igen. Ja, han testar igen. Han såg att den där luckan han ville köra sig till inte uppenbarat sig. Och nu har ju Johan dragit svarte Petter. Positionen som etta i andra spår. Hur går det för nummer 8, Heartbreaker VS? Näst sist i fältet för Björn Goop. Ja, han har inte kommit ner han heller utan kvar i tredje. Och nu är det han som sänder framåt. På gång i tredje spår, nummer 8, Heartbreaker VS, som är på väg fram till positionen. Utvärdigt av ledandet Clemensam som öppnat 500 meter efter 1.13. Fick ju dämpa efter 350 meter ungefär, och nu var ju Ludvig Colgini, han kikade över höger axeln, såg Björn var på gång, och då ökade han lite grann direkt för att markera att det inte är lönt att du testar för tät. Ja, intressant öppning på loppet, och de svensktränade hästarna har hittat de främsta positionerna. Vem är mest nöjd tror du? Ja, Ludvig Colgini har ju fått den positionen han vill ha, men jag tror ju att Johan är oerhört nöjd att han fick en rygg och dessutom favoriten att gå i rygg på här efter 500 meter, för istället för att göra jobbet så kan han nu bida sin tid i ryggen. Å andra sidan tvingades han offra rejäl speed i inledningen. Ja, just den där andra körningen kan sitta i benen till slut. 14 första tusen, ut på rundan, sista rundan är ett Clemensam som leder med 8 Heartbreaker VS utvändigt. I andra ytter, nummer 4 Broadway Apollo, där bakom i tredje ytter, 5 Juvels. Och frågan är hur länge Johan Unterstanger får sitta still. Ja, och frågan är om han i med den körningen i början kommer att gå ut och göra... för 9, El Toro BR. Ja, jobbet åt de andra. Nu ser det ut som att det är lite bekymmer för... ja, det är Juvelsboj och nu kommer Evelen och ME. Johans häst kan ingenting. Som sjätte, nummer 2, Evel Enoch ME som provar för Noralf Bräcken. Ludvig Colgini har dragit upp tempot rejält över sista bort till långsidan. Har en dryg längd till godo på nummer 8, Heartbreaker via ingången till slutkurvan. 2, Evel Enoch ME går bra ut i spåren. Är framme som tredje, men alltjämt någon längd fram till. Och jag undrar, hur ska Björn Goop på 8, Heartbreaker via förlora? Nej, han ser ju starkast ut i det här skedet i alla fall. Men vi vet att upploppet är långt. Invändigt 1, Clemensam. Utvändigt nummer 8, Heartbreaker VS. Där bakom nummer 2, Evel Enoch ME. Och Clemensam är tapper. Han stretar emot invändigt. Men övertag i andra spår för nummer 8, Heartbreaker VS. 2, Evel Enoch ME. Och försöker längre ut i banan. Men det är 8, Heartbreaker VS. Och inleder med en favoritseger. Det är Björn Goop. Jag vill inte säga någonting.